Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Sapore. William Wikman, varmt välkommen till Örebro Hockey. Tack så jättemycket. Nyskrivet tvåårskontrakt med Örebro. Berätta om beslutet att komma hit. Jag kände väl att Örebro var extremt spännande och fick träffa samtliga personer som jobbar omkring klubben, och jag fick en ganska bra helhetsbild av vad det finns för ambitioner här, och jag tyckte att det var ett jättebra alternativ för mig att ta nästa steg i min karriär. Som du var inne på, det var det här att hälsa på och gjort lite tester idag också. Vad är första intrycket av klubben? Jättebra såklart. Jag tycker att alla personer som jag har träffat känns väldigt ödmjuka och vill verkligen få in mig bra här, så att jag är såklart väldigt, vad ska man säga, fått ett bra intryck av. Fyra senaste säsongerna i Västerås i Hockeyallsvenskan. För de som inte har stenkoll på dig som spelare, vad är det för typ av spelare ute på isen? Jag skulle säga att jag är en väldigt skridskostark, tävlar mycket. Jag har ett bra skott och täcka puck. Jag skulle säga att det är mina främsta egenskaper och just det med att tävla och åka skridskor. Du har känt på SHL-spel tidigare med Leksand. Vad är dina förväntningar nu när du ska ta steget tillbaka till SHL? Jag känner väl att det är lite annan grej nu när jag ändå har mognat mer. Och just den tiden i Leksand så var det väl mer att jag kom upp som junior. Och nu tycker jag att jag har fått mina år i Allsvenskan och egentligen byggt upp en grund och fått mogna i mitt spel. Så jag tycker att jag är en helt annan spelare idag än vad jag var då och fick chansen då. Försäsongen startar imorgon. Hur ska det bli att träffa övriga killarna i laget? Såklart jätteroligt. Jag har egentligen samma förväntningar, eller vad man ska säga där. Att jag tror att det är en väldigt bra grupp och jag tror att det ska gå bra. Jag tror att de kommer låta mig komma in redan första dagarna bra, tror jag. Känner du någon i laget sedan tidigare? Jo, men just den biten så har jag ju under min tid i Leksand bott med Jonas Arntzen en liten stund, så jag skulle väl säga att jag känner honom väldigt bra. Jonas är ju iväg på landslag nu med Norge, men har du några roliga historier om Jonas? jag hade kunnat fira på det säkert, men vi har ju många minnen ihop. Inget så där extremt roligt jag har från toppen av huvudet kanske. Härligt, William. Vi är jätteglada att ha det här, och stort lycka till framöver. Tack så mycket.